Amen. Amen. Tack, tack. Mer 5 minuter i 3 idag. Vi kommer bara att hinna med 2 sorter idag. Har du hur många här? Kör åt mig. Jag har facit. Jag ska välja. Filmar du ett sämmat rum här? Ja. Okay. Jag är lite av en ass man. Alltså dags för morgonens första såt och mitt första pass. Och det ligger där borta. Precis. Där borta vid björkdungen. Där, den. Det ska bli sjukt spännande. Vi jagar dovild, rådjur, räv och grävling om man så vill. En älgkalv är också lovlig. Inga vildsvin här idag. Stammen har decimerats ordentligt senaste tiden och de vill försöka bygga upp den igen. Smart. Det är en lång limpa här som jag ska traska över för att komma fram till mitt pass. Och jag ser att det inte är något torn. Man är lite bortskämd ibland så här. När man är inte på pyrsjakt och ska stå eller sitta. Så det är skönt att sitta och den här såten, den kommer bli lång. Vi snackar 2 timmar säkert. Jag hör hundar. Det är drev överallt just nu. Bara därför så är det knäpptyst, men det är drev överallt. Jag har hört några smällar, men här är det fan stendött alltså. Sitter i frysboxen här uppe i dubbelbemärkelse. Just en ganska stor kapital dovhjort på mig. Men den hade bara ett horn så jag lät den vara faktiskt. Vi får skjuta 2 stycken kapitala dovhjortar idag. Då ska de vara fina och jag tänker att jag behöver inga horn. Om de vill hänga upp det här så vill de nog ha en symmetrisk, tänker jag. Men det är det jag sett. Sen fick jag faktiskt en hind och kalv på mig här. På ett hygge mitt emot mig. Eller på en knall. Och de var på väg ut på fältet där. Så att jag hade kunnat skjuta. Men sen vände de in igen så att de är säkra framför mig i grantätningen. Nu är det fullt drev här. Nu måste jag vara med. Jag skjuter älgkalv och 2 vildsvin. Men man tänker inte skjuta vildsvin. Det gör väl inget. Jag gör vad fan jag vill. Nej, jag har inte skjutit ett skit. Jag sköt 3 suggor. Ja, bra dragna. Där ligger Eriks andra vilt och det är en kalv, en dovkalv. Det är väldigt kul att Erik har fått skjuta, för Erik är ju med oss på jakt här på grund av att han har faktiskt ropat in den här jakten tillsammans med oss. Och Erik är en ganska duktig skytt. Ser det ut som. Och jag tror att han har skjutit minst i alla fall 1 djur. Och nu kommer han släpandes med det. Det går lite långsamt. Vi ska på lunch. Vi är hungriga. Lite frusna. Men ja, snart kanske han kommer. Får han berätta lite själv vad han har sett. Och vad han har skjutit.
vågade såg djupt ut längst bort. Ja. Alltså fantastiskt roligt. Att han trodde att isen skulle hålla i det här djupa diket. Idiot. Jag smakar med glögg alltså. Russen är ner som gruvskorn liksom. Ja, är det inte ja. Fast bäst kan du skjuta ju. Ja, men det var på så ordremeter och ja. Det har gått för läxt då. Har du skjutit något? Du har skjutit en gris. Ja. Vad är det för jävla prioriteringsregler? Ja, jag tar gärna en pizza faktiskt. Faktiskt, men jag känner mig lite så tvungen. Ja, man kan vänta en stund. Man skulle varit hundförare idag. Ja, men jag gjorde mitt bästa sen för att sparka loss bil. Mm. Ja, ja, men det gjorde du bra. Vad blir det idag då, Linne? Idag blir det hjortskal. På egen skjuten hjort. Oj, förlåt. Tog jag din bjuder. Där har vi den. Tja! Hjortskal blir det idag. På egen skjuten gjort. Allt för tjockt som pass. Med lite grönkålssallad och ris. Så härligt. Ni är bortskämda ni killar. Bra jakt och bra mat. Var man än åker. Det är bra. Men får man inte bra mat så gör man ju själv. Men i det här fallet så har vi väl behövt göra. Det är vårt motto. Ja. Eller hur? Jag ska bort till julgranen. Ja. Orkar ni hjälpa oss åt så får jag ta bort den. Den här? Var dina djur, Erik? Var är de? Vid vägkanten. De låg längs vägkanten. Ja. Vid passen. Med julgranen till höger. Nu är vi på jakt nere på Torö, söder om Stockholm. Och här är vi idag med Erik Berg. Åh, vad det var du. Gud vad ni har planerat här. Vad gör ni? Vi skinnar på pengar. Vi har betalt för innehåll. Vi är här för att skapa innehåll. Han har betalt för det. En av dem. Jag har fått jaga gratis. Och idag har vi med oss Erik Bergenstål och han är med oss för att han har faktiskt betalt för jakten via Selmelöv och Björkman Foundation som har en skola i Kenya som heter Kensued och tack vare Eriks bidrag, pengarna som han köpte jakten för, så kan 6-7 elever gå i skola i Kenya i ett år och bo på skolan och äta på skolan. Helt fantastiskt, så tack för det. Det är fantastiskt. Ja, vilket jävla bidrag, vilket jävla stöd. Men nu var det så här att Erik köpte inte den här jakten utan han vann den. Ja, han budade, ja. Bjöd hem. Och vann hela den här jakten. Så att det är vi som får haka på honom lite grann idag. Absolut, absolut. Och det är vi jätteglada för. Men du kanske är gladast för att du har faktiskt skjutit två. Exakt, jag har haft en fantastisk förmiddag. En dovkalv först, efter kanske en kvart. Mm. Och sen en dovhind lite senare. Du berättade ju förut så här att du är från Sundsvall. Japp. Och du är van liksom med Norrlandsjakten, alltså älgjakten. Berätta, hur är den jämfört med den här första såten idag? Det är lite annorlunda. Jag kan tänka mig att mitt pass var precis som din älgjakt i Sundsvall. Det är inte ett skit. Första kvarten står man liksom och bara snurrar så här och tittar överallt. Och är helt fantastiskt. Det stod till och med utan handskar idag. Utan handskar, jag var beredd. Ja, hela tiden. Jag skällde överallt. Och, det är det man ska vara. Ja, grymt. Magisk förmiddag. Nu har vi framför oss har vi faktiskt en såt till, eftermiddagssåten. Och den räknas ju som den bästa såten. Så att vi får ju se vad som händer där. Och jag vet, jag har pratat med Martin faktiskt som är jaktledare och håller i det här. Och du har ju fått ett generalpass. Det passet hade du förra året. Det var det. Och du sköt hur många då? Tre då. Tre. Ja. Nu ska man inte jinxa. Nej. Så vi säger att det är ett skitdåligt pass. Du behöver inte ens ta med dig ammo ut. Eller ladda inte. Ha ammo, men ladda inte. Så kanske det kommer sprutel till. Men, och jag får ett bakpass. Det är perfekt, som vanligt liksom. Precis. Jag kommer inte se att djur... Men idag så skiter jag fullständigt i om du och jag får skjuta eller inte. Jag tycker det är kul att du får skjuta som har betalt för jakten. Men det viktigaste av allt är att faktiskt många i Afrika kan gå i skolan och bo och käka för det som du bjöd hem jakten för.
Ja, det är en fantastisk stiftelse och ett fantastiskt jobb. Ja, så jävla fint jobb. Jättebra att kunna bidra till det. Och just på de här aktionerna så är det så roligt att man får se så mycket, tycker jag, utav hur det är där nere och också vad bidragen faktiskt gör för skillnad. För det är inte alltid man får göra det när man ger ett bidrag till ett bättre ändamål då, eller välgörenhet. Man får inte riktigt se vad som händer med det. Men här så är det så otroligt väl dokumenterat och det ordnas också resor ner, vet jag. Ja. Så att det är fantastiskt. Så ja, någon gång kanske vi ska få åka ner dit och titta. Och jaga? Ja, kanske det också. Men kanske främst se vad som faktiskt händer med alla de här bidragen som görs. När de har utvecklat och skapat nya linjer. Ja, det är fantastiskt. Ja. Det är grymt. Nu ropar de på oss här, för nu är det samlingen för exot nummer 2. Yes. Ska vi veta vilka pass vi andra får? Ditt vet vi. Tack för att ni går där. Tack. Snart vid mitt pass, som är ett torn. Fan vad skönt. Sitta på röven. Slippa stå. Orka gå. Där ser jag någon. Kan det vara Steffo Törnqvist? Vet inte, det ryker lite om gubben, så att det är nog Steffo. Jag sitter här i en liten skogsparti. Jag har en väg där borta. Och här har jag en äng och här är lite... Här hygger jag inte. Det är nog bara röjt för jaktens skull. Ja, det händer inte så mycket. Alltså. Jag såg några dovhjortar springa ut från skogen här, snett emot mig, ut på fältet. Men de har jag inte sett komma ut igen. Lite segt. Men jag smält en del ändå. Jag vet inte. Nu borde han få upp spåret på dovhjortarna. Han går där inne. Dra igång med drevna. För fan. Please. Jag börjar för att bli rätt gammal. Men rätt bra på att spotta djur fortfarande. Men här är det lugnt som i graven alltså. På östfronten. Njente nytt. Noll. Nix i linen. Zero. Alltså, det där var ju i grevens tid. Herregud. För nu bryter de jakten här på radion. Jösses, Amalia. Ja, kul. Avsluta med ett skott på dov. Det är inte alla förunnat. Ganska många här idag. Men jag är glad som fick avlossa skott i alla fall. För det är en stor del av jakten. En stor behållning av jakten. Det ska vi inte sticka under stol med. Hej! Är det din? Ja, är det din?
duktig du var. Vilken fin hund. Hej. Ska vi kramas lite? Du är så gullig. Ja. Här kommer han. Jag fick ju inte slut. Förlåt. Ja. Gud, förlåten. Är grevens tid alltså? Ja, jag hade ett rådjur på slutet. Men bara såg baken på hela tiden. Ja, vad gör man? Ja. Ja, så här slutar alltså jakten här med en spets för mig. Vi vet inte hur det har gått för Erik ännu. Har du hört något från Erik? Nej. Jag har inte hört någonting från Erik. Nej. Har du hört någonting från Erik? Jag har inte hört någonting från Erik. Har du hört någonting från mig? Nej, inte du. Jag har till och med smsat dig. Du har inte svarat. Nej, för att jag var fokuserad på att försöka hitta någonting. Inte idag heller. Mm. En älg har vi sett. Ja. Två grisar. Två brungrisar. En lite större gris. Och, de såg jag också. Såg du också? Ja. Jag såg, det var en galt. En galt, ja. Men sen, inget i skjutet. Älg, såg ni en älg? En pinntjur. En pinntjur, exakt. Oh. Som kom. Den kom ju rakt i knät. Kom fram på kanske 10 meter och stod och tittade på mig sådär. Oh. Sen kom den in mot mig och spekte den av bort mot björn och så... Oh. Och vi fick inte skjuta det. Nej. Det var ju bara kalv. Såklart. Mm. Såklart, så är det alltid. Så är det alltid. Men jag och Daniel, vi vill tacka Erik som har varit så generös och betalt för den här jakten. För att jaga med oss och för att bidra till Kenswed, alltså Selmelöv och Björkman Foundation skola i Kenya. Det är vi jävligt tacksamma för. Tack för fan, vilket fint, det var, vilket fint bidrag. Att få bidra till den här skolan och tack. Underbart. För att med en jakt så att det kan vara lite med nöje. Vi är så glada för att du var med oss idag och att du fick skjuta. Fantastiskt. Det var fantastiskt. Ja, underbart. Nej, underbar jakt då. Ja, tycker vi också. Hoppas ni också tycker det. Är du nöjd med dagen? Ja, mycket. Ja. Vad var det roligaste? Det roligaste var ju att vi inte skulle skjuta några grisar och toppenjakt och skjuta 4 grisar. Exakt. Vad är det som är fel med er? Vi har bra grishundar och det sa de faktiskt. Vi gör med ett bra jobb för att få ni skjuta. Ja, nej, men det är kul ju. Det är min första godsjakt ju. Så jag, var lite nervös i början. Och det här är ändå en ganska chillad godsjakt. Ja, fy fan, ja. Nej, det här är inte Norrlandsjakt. Du har något annat att se fram emot. Är du nöjd med dagen, Stefan? Ja. Det kom en muntjakt på pass 86. Är det den första i Sverige? Jag tror det är en invasiv art då, tror jag. Jag har hört det också. Adios, glöm inte prenumerera, det är gratis. Vi ses igen, hej.